Jag skulle bara flytta några saker. Eftersom att ett bra knep är att flytta bara leksakerna eller möblerna lite, så blir de helt plötsligt mycket roligare att leka med. Men det slutade med att det blev en hel ommöblering och flytta tavlor och allt möjligt. Så nu ser Minayas rum ut så här. Eller de har ju rummen ihop, men... Lycka sover ju i det andra rummet. Så här blev det nu. Så vi har flyttat in köket. Hej kameran. Det här bordet har ju varit där med inga stolar. Puffen var ju lyckats rum förut, sen har vi bytt ut sängen. Ja, det mesta har varit i lyckats rum egentligen. Så vi har flyttat runt. Vill du ha det här rummet istället, Lycka? Inte. Vill du inte det? Så blev det. Här ser det ut som det gjorde förut. Och Lyckas rum. Och så här blev Lyckas rum. Så vi har typ flyttat. Bordet stod ju i Minayas rum. Bord som vi har kopplat av benen på och målat grönt och limmat på lite. En grotta och stenar och träd typ. Benen av, det har slipats och målats två gånger. Nu ska de här träden på. Här håller det på att limmas. Nu håller jag på att göra en grotta typ. Bara vanlig kartong från ett gammalt paket. Och sen lägger jag massa pappersknölar. Eller vad säger jag? Pappersbollar. Och tejpar. Så att det ska bli lite mer så här känslan av en grotta helt enkelt. Så den inte är helt rak och platt. Nu när jag ska måla den här så tar jag golvfärg och någon snickerifärg. Och sen en bara svart vanlig, vad kallas det, akrylfärg. Ska vi blanda till lite. Så där, nu ska det här torka. Sen ska det limmas på bordet. Så titta. Hade inte ni velat leka med det här när ni var små? Nu ska de bara få en liten vattenpöl någonstans. Just det, jag har målat prickar här också. För att det har blivit lite såna här märken. Nu flyttade jag på den här byrån som stod här. Så nu, de där prickarna har jag inte sett innan. Men, så där kan jag också måla lite prickar, varför inte? Jag hade inte kvar väggfärgen nämligen. Men det funkar ju i ett badrum att göra lite bubblor. Dockskåp. Och så. Ja, det känns större nu tycker jag. Det blir bra. Det är kul att flytta runt det lite. Hej på er. Ännu en gång så måste jag typ viska lite halvt för mina barn sover. Och det är bara då man kan hinna göra såna här saker. Och Minaya är extremt lättväckt. Men idag tänkte jag färga mitt hår igen. Jag är så sugen på att bli mörkhårig. Att vara mörkhårig, det känns mest som jag. Men jag gillar den här färgen jättemycket också, som jag har nu. Men jag vet att jag kommer inte klara mig länge innan jag kommer bli mörkhårig. Så min tanke var att jag skulle gå och köpa en mörk hårfärg. Men sen fick jag syn på den här färgen.
Oj, nej gud, den är inte så här rosa som den är, visar sig på kameran. Den heter typ roséguld. Gud, varför är ljuset så? Alltså den är typ aprikos. Den är inte så här stark i verkligheten, tycker jag inte. Ja, men den är lite mer orange i verkligheten än vad den ser ut på bilden, ser jag. Ganska otippad färg för att vara mig, för jag gillar inte direkt det som drar åt det typ röda hållet. Men jag vet inte varför, jag blev jättesugen på att färga den hårfärgen när jag såg den. Och eftersom jag ändå ska färga mörkt sen, snart säkert, så borde jag ju passa på. Vem vet, alltså jag kanske är skitsnygg i den här hårfärgen. Kanske inte. Men jag tänkte att jag ska faktiskt prova. Okej, nu är det färdigblandat. Jag fick köra ner lite balsam också, för att jag kom på att en burk räcker nog inte till mig. Så jag la i lite balsam också. Inte så mycket dock, men... Oh, det börjar bli lite rosa. Det går inte för er att se, för det har inte genom bild. Okej. Okej, nu ska jag ta bort hårfärgen. Okej, så här blev resultatet. Alltså jag gillar det här faktiskt. Det kunde varit något starkare, för det här lär ju tyvärr typ försvinna så fort jag duschar. Men jag hade ju balsam då, som sagt. Men jag ville ändå inte att det skulle bli... Alltså jag ville ändå att det skulle se ganska naturligt ut. Och... jag gillar det. Här har ni håret i dagsljus. Väldigt blått ljus blev det. Så här blev det. Så det liksom typ bara skiftar lite i den här rosé-rosa typ. Nu håller jag och Uzi på och djurbakar faktiskt. Uzis mamma är med barnen i Lyckas rum. Tydligen vill inte drömma med. Men så då blir det lite mer harmoniskt att baka. Kolla här, jag hinner liksom till och med förbereda vad som ska i här. Det blir lussebullar, fudge, knäck och sen ska Uzi göra någonting. Vi bakar som fasen idag, alltså. Tur att barnens farmor är här och underhåller dem lite mellan bakningarna. Här blir det chokladfudge. En jäkla massa lussebullar. Här under. Här. Där. Där. Här kan man vara. Här var det bullar, här var det bullar. Knäck. Vad ska det här bli, någon så här långpanna saffranbulle grej? Med apelsin typ på. Ingen reaktion. Men jag tror det var det i alla fall. Här har Uzi gjort sin julkaka, som man kallar det.
har vi en hel del. Ska bara de här lussebullarna bli bra. Får hoppas. Wow, wow, wow.